Tittarnas skarpa kritik mot Talang efter deltagarens miss i finalen. Det har varit final av Talang 2023. Nerverna vid direktsändningen tog ut sin rätt när 15-åriga Samet Hughes verkade få en blackout mitt i framförandet. Finalen av Talang 2023 gick av stapeln under fredagskvällen och det var återigen dags för de 9 finalisterna att visa upp sina talanger med hopp om att vinna svenska folkets hjärtan. Kvällens finalister bestod av Andreas Aleman, 47, Wilhelm Wille Åkerlind, 11, Nour Al-Jabiri, 18 och Jennifer Aoun, 13, som alla tog sig vidare med hjälp av sina fantastiska sångröster. Utöver dessa sångnumren har vi fått se riktiga shower av andra slag genom svärdslukaren Dan Meyer, 64, dansgruppen Children of Ukraine. Magikörn Pontus Lindman, 27, mattegeniet Samet Hughes, 15, samt akrobaterna och tillika mamma och dotter, Madeleine, 31, och Helena, 7. Besvikelsen efter missen i direktsändning. Det är flera hundratusen tittare som följer direktsändningen av talangfinalen, och visst kan nerverna ta över rejält när man står på scenen. Vilket dessvärre hände för 15-åriga Samet som hade ett spektakulärt matematik numera förberett. Det var programledaren Per Lernström som gav Samet mattetal i en så kallad mattefläta, där svaret på det första talet i flätan blir starten på nästa tal. Flätan stegrar och talen blir både längre och svårare ju längre han kommer. Detta ska han lösa under en begränsad tid. Till en början gick allt bra, men redan vid tredje talet i flätan tar nerverna över och Samet svarar fel. Han försöker gång på gång men lyckas dessvärre inte. Det 15-åriga mattegeniet blev märkbart besviken, vilket syntes i hela hans ansikte. Publiken ger honom mängder av kärlek och stående ovationer och även juryn kommer med peppande ord. Det du visar är ju att du är en människa av kött och blod och inte bara en maskin. Snyggt jobbat, säger David Batra. Samet, du är helt otrolig. Jag trodde aldrig att matte för mig skulle någonsin vara underhållande. Jag har aldrig varit bra på det och jag har alltid tyckt att det har varit så tråkigt. Men du har gjort det så underhållande för mig, jag har längtat till varje gång jag ska få se dig på den här scenen och göra det här. Du är helt fantastisk och jag är så glad att du kommit hit och gjort det här, säger Johanna Nordström. Tittarnas kritik mot Per Lernström efter Samets framförande. Men det är inte alla som håller med om bedömningen av Samets uträkningar. På TV4 Talangs Instagram rasslade in kommentarer som menar att Samet visst svarade rätt på ekvationen. Ni behöver kolla reprisen. Samet svarade rätt, men läste upp talet fel som han såg i huvudet. Vid huvudräkning delar man upp talen i delar och då läste han upp delarna i ordning 28 092. Svaret var ju 28 902 som han sa. Skriver en användare och får medhåll av flera andra som skriver samma sak. Vänta nu, stopp Talang, innan ni stoppar sändningen. Samet svarade rätt. Han sa 28 28 1090 90 2 2. Det är 28 902. Vidare följer kommentarer som taggar Talangs Instagram-konto med hopp om att fånga deras uppmärksamhet, för att de ska lägga märke till felet som begåtts. Vid tredje försöket svarade Samet 28 092 och huruvida han räknade fel eller om Per Lernström tolkade hans svar fel är svårt att veta.
Men vad som står klart är i alla fall att Samet är en otrolig talang och hamnade på en välförtjänt topp 3 i finalen av Talang 2023.